Du kanske använder USB-stickor eller minnepinnen för att spara och flytta dina arbeten eller för att göra säkerhetskopior. Det är inte det allra bästa sättet. Bästa sättet är att använda molntjänst, och det har du i och med att du använder Office 365. Då du använder din e-post, din Outlook, så hittar du någonting som kallas OneDrive. Då du klickar på den kommer du till en lista som kan se ut så här. Här har jag alla mina dokument. OneDrive kan användas på två olika sätt. Och det ena är att jag laddar upp befintliga dokument. Jag kan ha mina minnepinnar och vill flytta dem till molnet. Och då går jag och söker dem, om jag nu har den då på en skiva eller i en mapp eller vad jag nu råkar ha dem. Jag kan välja en i taget eller flera i taget. Jag väljer dem, väljer Open och trycker på OK och väntar tills de har flyttats upp. Och här ser jag att de hade kommit för några sekunder sedan. Om jag öppnar så kommer jag först i ett läsläge. Jag kan titta på innehållet i dokumentet. Och vill jag redigera så kan jag välja att redigera i det här fallet i den fullständiga versionen av Excel eller enbart i den här browserbaserade Excel. Här i Excel kan du editera cellerna precis som i den riktiga versionen. Och dokumentet är hela tiden sparat. Det finns inga vanliga sparalternativ. Endast alternativa spara om jag vill ha ytterligare versioner någonstans. Jag går tillbaka till OneDrive genom att klicka på mitt namn. Och här så kan jag då välja det andra sättet att använda OneDrive. Och det är att genast börja skapa ett helt nytt dokument. Och nu ska jag börja skapa ett PowerPoint-dokument. Jag kan börja med att klicka på namnet och döpa det till OneDrive 5. Dokumentet är hela tiden sparat. Går jag tillbaka till OneDrive-fönstret och igen sorterar enligt ändringstidpunkten, så hittar jag OneDrive 5-dokumentet här överst. Och det kan jag modifiera när helst jag vill. Antingen på denna dator, på en annan dator eller till och med i en smarttelefon.